Barbaran Thundar. År 1994 kommer det från yttre rymden en skenande planet som passerar mellan jorden och månen. Den orsakar stor kosmisk förstörelse. Hela mänskligheten förintas i ett slag. 2000 år senare återföds jorden. En konstig värld växer fram ur den gamla. En värld av grymhet, supervetenskap och trolldom. Men en man bryter sig loss för att slåss för rättvisan med sina kumpaner, Moken Okla och prinsessan Ariel. Han använder sin styrka, sitt mod och sitt fantastiska solsvärd mot ondskans krafter. Han är barbaren Thundar.